35-30 till Hammarby tvingar fram en femte avgörande match nere i Skåne. Hur går dina tankar just nu, Anders Wik Rydberg? Ja, det är väldigt roligt att vi lyckas få en femte avgörande och att vi ska få chansen att åka ner och försöka vinna i Kristianstad Arena. Det har vi inte gjort alldeles för många gånger, men det är väl ett ypperligt tillfälle att göra det nu. Ta oss igenom den här matchen ur ditt perspektiv. Men det är en jättetajt match hela vägen och det är ju kanske lite tråkigt, men det är verkligen små detaljer som gör att vi lyckas vinna till slut. Men de får väl en liten ledning där i början, men vi lyckas jobba oss in i det, ligger under med en i halvtid och sen så ja, vi vänder ju där någon gång och ja, vi gör en bra match. Vilka detaljer i spelet blev avgörande, tycker du? Men det blir så i en sån här serie att man möter varandra väldigt många gånger och man får hitta små detaljer i motståndarnas spel och försöka utnyttja. Det tycker jag att vi lyckas göra idag. Och du gör 4 mål framåt idag. Ja. Det var ju inte igår. Nej, det var ett tag sedan, känns det som. Men det var kul att få bollen och att jag lyckades göra mål då var ju väldigt roligt också. Någon annan i ditt lag som du skulle vilja lyfta fram lite extra idag? Jag tycker att det är en laginsats verkligen. Vi sliter och kämpar och det är hela laget, tycker jag. De ska ha stort kredd. Tifo, extra läktare, jäkla stämning. Hur är det att spela inför den här grytan som det blir? Vi har sagt det väldigt många gånger och det är verkligen som alla säger. Det är helt otroligt att få spela för Sveriges bästa publik. Det finns ingen annan klubb som gör det som är här. Och det är helt otroligt att få... kunna få ge tillbaks också och lyckas vinna framför dem, då blir man glad. Femte matchen spelas ju redan nu på tisdag. Hur hinner man ladda om? Det blir att titta lite video och se om vi kan hitta några ytterligare saker och fila på som gör att vi ska kunna lyckas knipa den matchen där nere kanske. Ja precis, ni har ju varit ganska nära att fälla Kristianstad i båda bortafighterna i den här serien. Vad är det som krävs för att det ska bli tredje gången gilt? Ja, men det är ju, som jag sagt tidigare och ett tråkigt svar, men det är verkligen små detaljer som har avgjort båda matcherna. Så det gäller att vi är kliniska och vi måste göra en supermatch för att vinna Kristianstad borta. Och du spelar ju tv-spel. Är det lite som att möta sista bossen gång efter gång och till slut kanske hitta hur man ska fälla honom? Ja, men så kan man säga. Det gäller ju att nöta. Till slut så sitter man där och blir man jävligt glad när man vinner.